Hello everyone and welcome back to my channel. Before we get started, I would like to encourage you to subscribe to my channel, to comment, to share, and to like my videos. So in today's video, we have Jonathan Hell from Sweden / Eritrea. So welcome to my channel. Thank you. Yeah, so you can introduce yourself. My name is Jonathan Hale, or Jonathan Heile in Swedish, or you can say it in different languages, sounds different. I am from Sweden. I was born here in northern Sweden, a city called Umeå. And my parents came from Eritrea during the 70s. So since I was a child, I've been used to speaking both Swedish and Tigrinya at home. Although my Tigrinya, when I was a child, I was not really very active speaking Tigrinya. I was more like the shy boy sitting and listening and observing things. And actually, I languages about language learning and knowing that I had a language talent for learning languages came much later when I was in school and we had to choose third language after English. So I chose Spanish because my Spanish teacher was really his Spanish teacher was really funny and it was very typical Spanish and joking and all these things. So I really enjoyed that. So that's how I understood that I really like learning languages. So that was through the Spanish, and then it just continued by learning other language. But I've been living in other countries. Do you want me to continue the whole story, or? We can continue in other languages maybe, or yeah. But yeah, but you like learning languages, right? So right now, Yes, yes, I really do. Yeah, I like learning languages, and the way of learning language for me has been very much connected to music because I also sing and play the guitar since I was a child. So inspirations for language learning has very much been through that. Um, when it comes to Spanish, there was an artist called Silvio Rodriguez, a Cuban artist that I really liked his songs, and I used to sing and perform his songs a lot when I was in high school, in school and cafes and every places. I used to. So, pues Silvio Rodríguez, en qué estilo canta? Porque yo no lo conozco, pues nunca lo he Silvio, escuchado. sí, Silvio Rodríguez canta, es como estilo cantautor, Sí, una persona con guitarra cantando, se llama trovador. mm, como Sí, en la Edad Media. sí, eso fue de los años 70 y una generación se llamaba, movimiento que se llamaba la nueva trova cubana. Era música así con guitarra cantando y con letras muy, que se habla mucho de la situación política y mezclado con el amor, canciones del amor y con letras muy bonitas y muy complejas también. Muy complejas. Pero pues es un poco como el bolero o como el son cubano. ¿Tienen esta influencia o no? Puede ser una mezcla de eso también, aunque no es como el son cubano, diría, pero tiene mezcla de muchas estilos, sí, es verdad. Sí. Yo conocía esas canciones a través de un artista que se llamaba Björn Afzelius, que también era así cantautor en sueco, y él cantaba en canciones en sueco, y algunas de sus canciones fueron canciones de Silvio Rodríguez, que puso letra sueca y se hizo famoso de esas canciones. Y Y pues a través de eso, él los tradujo estas canciones en sueco. no fue Ah, no. traducción, solo música usando Ah, las canciones y poniendo. Sí. Así, sí. Por ejemplo, una canción que se llamaba Sång till friheten es basada por la canción El día feliz que está llegando de Silvio Rodríguez, o sea que no tiene nada que ver con la No. letra, No. como sabes. Mm. Sí, Mm. y sí. Sí, qué chévere. Yo voy a escucharlo, voy a Bien. conocerlo. A lo mejor voy a Es muy escucharlo en conocido YouTube. en Latinoamérica, es como un Bob Dylan, pero en Latinoamérica es muy conocido. Sí, Eh, sí. Ujú. él solía tocar con Pablo Milanés, otro cantautor también cubano,
y juntos fueron muy conocidos en toda Latinoamérica. Sí, qué chévere, qué chulo, qué guay. Pues enumerarlo todo, Sí, los adverbios, guay. sí, sí. Mm. Men han Y de, där Björn Afzelius då, mm, alltså handlar hans låtar också om kärlek och aktuella situationer, eller vad handlar de om? ja, det kan man säga verkligen. Det är ganska likt på det sättet. Det var ju väldigt mycket om kärlek, om politik, om dagens situation i världen och i Sverige som han upplevde. Några av hans kändaste låtar var 1000 bitar. Det är en kärlekslåt då. Men den är egentligen tagen från en dansk låt som heter 1000 stycker av Anne Linné. Men den blev jättekänd och populär, 1000 bitar. Sen Ikaros är också en väldigt fin låt som han skrev som en av mina favoritlåtar av Björn Afzelius. Han reste mycket i världen och i Latinamerika speciellt och även på Kuba. Så han hämtade mycket av influenser från de länderna och skrev om orättvisor i världen. Och han var väldigt åt vänster, så socialistisk, och skrev mycket texter om den tiden på 70-talet och framåt. Ja. Så att, det var faktiskt han som också inspirerade mig till att skriva egna låtar. Han dog 1999, det var då jag började lyssna på honom och det var då jag också gick i högstadiet och uppträdde på skolavslutningar. Så jag brukade sjunga hans låtar och jag kom väldigt tidigt i målbrottet, så den låt 1000 bitar, den passade min röst perfekt. Och sen dess så sjöng jag alltid hans låtar på skolavslutningar och så. Vad fint, ja. Mm. Ja. Men du är ju läkare, eller hur? Ja, Ja. precis. Ja, då har du möjligheten till att öva språk på ditt jobb. Ja, det har jag faktiskt. Vi har ju i Sverige väldigt många som kommer från olika länder som pratar olika språk och en del av dem kan ju inte svenska. Så att jag har verkligen fått användning av det på mitt sjukhus där jag jobbar, men även när jag har varit på andra sjukhus och jobbat några månader. Jag var en gång på infektionskliniken här i Stockholm på ett sjukhus här och där fick jag verkligen möjlighet att öva många olika språk. Det var en dag tror jag jag fick prata 3 olika språk tror jag det var. Men jag minns att jag pratade ryska med en patient från Uzbekistan tror jag. Och sen var det en patient från Mongoliet också. Men hans ryska, han kunde lite ryska men det var det enda språket som vi hade gemensamt. Han kunde inte engelska eller svenska. Så det var, man hamnar i väldigt intressanta situationer när man kan många språk. Vilket du känner igen dig i. Ja, Men det är väldigt, så. väldigt fantastiskt att kunna använda sina språkkunskaper som läkare för patienten. Det gör jättestor skillnad verkligen för ja, jag håller med dig. Ja. Mm. Och sen ryska har jag också använt väldigt mycket också. Många rysktalande här i Sverige. I Sverige, ja. Mm. Så på jobbet också. Ja, eller hur? Så. Med patienter skulle jag säga. Precis. Patienter, ja. Mm-hmm. Sen finns det ju en del kollegor också som har ursprung från de olika länderna, så då har jag också kunnat prata med dem. Ungerska till exempel var det en röntgenläkare som jag pratade ungerska med som inte visste att jag kunde ungerska och han blev jätteglad och förvånad. Oj, pratar du ungerska? Visste jag inte. Det blev en helt annan interaktion då med honom. Ja. Så det var häftigt. Ja, det var det. Ja, och sen det var ju också orsaken till att jag började lära mig arabiska för 2-3 år sedan. För att det är också väldigt användbart här i Sverige att kunna arabiska. Det är det andra mest talade språket i Sverige just nu. Ja. Och det finns det, men nu är det arabiska. Så det håller jag på att lära mig. Jag ska lära mer och mer. Fint. Mm. Så du lär dig Fusha kanske, eller? Ja, alltså jag började med Fusha, standard arabiskan så det heter. Bara kanske ett halvår. Sen bytte jag ganska snabbt till dialekt för att jag ville öva och prata. Det är oftast det som är min största motivation med språkinlärning, att kunna kommunicera med människor. Och jag förstod sen att det är ju ingen som pratar Fusha egentligen, det är ju mer det här skriftspråket. Nej. Och då läste jag på internet vilken dialekt är det bäst att lära sig. Då var det egyptiska som flesta skrev, så då hittade jag en lärare från Egypten som
Det är samma som med norska tycker jag. För att det är ingen som pratar bokmål eller nynorska. Ja, det är ju dialekter man pratar i Norge. Ja, men precis, verkligen. Och det är det man vill också, man vill kunna kommunicera med människorna och komma närmare dem på något sätt. Och det är väl genom deras språk som de använder, inte något gammalt språk som man inte använder i tal såklart. Så att ja, men det är jätteroligt verkligen. Och det är bra, här i Stockholm så finns det många sådana här språkcaféer som jag brukar gå på. Rysk-svensk språkcafé har jag gått på sedan flera år tillbaka. Sen arabisk språkcafé med egyptisk dialekt, alltså specifikt. Den hade vi också för några år sedan som de startade upp. Men det var ett paus, vi pratade om att vi ska starta det igen. Det är så roligt att kunna ha någon att öva med, det är viktigt. Fint och fint. Ну, я прочитала, что тебе нравится Высоцкий, да? Какая вообще его песня, какая из его песен твоя любимая вообще? У тебя есть какая-нибудь? Можно петь, если хочешь, или сыграть. Моя любимая песня из Высоцкого – это «Москва-Одесса», первая песня, которую я слышал. И не знаю, мне понравился очень его особенный голос, как персонаж, и что очень известный не только из-за песен, но все, что он сделал, актер, поэт, все. И мне очень было интересно. И поэтому я уже слушал его песни, когда я был в гимназии. У меня был друг, который показал его песни. Но, может быть, 5 или 6 лет назад я опять начал слушать эти песни, и потом думаю, почему бы нет, начинать изучать русский язык. И вот так начал изучать. И да, это очень сложные песни, я бы сказал, понимать. Да, философские такие, да, я бы сказала. Это правда. Но потом я нашел разные артисты на русском и начал смотреть много фильмов, и тоже была уроки онлайн, репетитор, который я много лет занимался. На iTalki? Да, в iTalki в начале, и потом, да, iTalki. И потом тоже используется это приложение Tandem. Там Tandem, да, слышала. Да. Я не пользовалась, но слышала. Да, так много общался. И тоже тут в Швеции у нас есть этот, где мы сидим в кафе и говорим на шведском, на русском. Такой обмен языков, не знаю, как говорится. И у меня много русскоговорящих тут, с которыми я общаюсь на русском. Поэтому много, да. А какие еще песни тебе нравятся, кроме Высоцкого? Вообще, какие певцы еще русские? Русскоговорящие. Многие, да. Кино, Виктор Цой. Что еще? ДДТ, БГ, конечно, Борис Гребенщиков. Такие песни, как я уже сказал раньше, то такие, как можно петь и играть на гитаре. Такие песни мне нравятся. Тоже песни из фильмов «Москва слезам не верит». Вот это Александра, это город наш с тобой. Вот это мне нравится. Такие песни. И да, вот, из фильмов тоже многие такие песни. Наутилус Помпилиус тоже. Фильм «Брат». Мне нравится такой «Брат». Этот фильм. В смысле, это их песня, Наутилус Помпилиуса? Да, там есть многие песни из Наутилуса Помпилиуса, да. Это так фильм называется? Ты не брат? Фильм называется «Брат» и «Брат 2», и в этих фильмах многие песни из группы Наутилус Помпилиус. Да. Молодец. Интересно, да. So we've come to the end of our video, and I want to ask you, what kind of advice would you like to give to everyone who wants to learn a language? So you can answer in Hungarian. Akkor magyarul most nem tudom, én azt mondanám, hogy ha nagyon akarsz megtanulni nyelveket, akkor lehet.
és nagyon, nagyon sok mindenféle módon lehet megtanulni nyelveket, nem csak iskolában, hanem sok lehetőség van interneten, vagy amit már mondtam, hogy zenék, zenéről, meg filmek, jó esmi. Ja, olyan nehéz most hirtelen magyarul beszélni, mert most oroszul, meg spanyolul, meg angolul beszéltem, de jó. Mindenki tud megtanulni, ha akar, és ahogy mondtam, ez szerintem könnyebb mostanában megtanulni nyelveket, mert van sok ilyen app, ilyen lehetőség, hogy beszélni az embereket ott, meg ha tudsz utazni, akkor azt is segít, mondjuk. Szerintem az. Igen. Köszönöm. Yeah. I only know Do you köszönöm. understand anything? Igen. Jó napot kívánok. But I like Hungarian very much and I would like to learn it maybe later. But Yeah, it's yeah. very interesting language. Yeah. Yeah, so thank you very much for your time and for the really interesting conversation. Thank you very much. Yeah. It was very nice to be here being interviewed by you. Yeah, so have a nice Sunday and nice week. Thank you. Same to you. Thank you. Okay.